Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Ja, vi flyger nu in över Runstensfjärden. En mycket grund fjärd som inte är heller förorenad på något sätt. Här finns nästan inga diken eller avlopp som mynnar ut i den. Så grunt vatten, oförorenat, det är en miljö, havsmiljö som är faktiskt ganska sällsynt. Och i den här viken eller fjärden så trivs flera så kallade kransalger som är känsliga för just förorening. Och kransalgerna innehåller ofta mycket små djur, så därför är den här viken väldigt populär hos många fåglar som äter de här små djuren. Och nu ser vi framför oss något brunt i slutet på fjärden, det är vassar. Och bortom vassarna så ser vi ser ut som en damm, men det är faktiskt en strandäng, och på grund av högvattnet den här dagen så är strandängen täckt av vatten. På somrarna torkar det ofta helt ut och då blir det en väldigt salthaltig jord här. Och här finns bland annat glasört som är en ganska sällsynt växt i Blekinge och som är väldigt salt om man smakar på den. Vi fortsätter nu vidare in över land, och det här var inte land till exempel på vikingatiden, utan det här var vatten, och kanske senare fram på, låt säga 1800-talet, så var det våtmarker och delvis vatten. Men 1934 så beslöt man sig för att valla in det här området, och det största invallade området i östra Blekinge. Och så byggde man ett pumphus, vilket vi snart ska se, som gjorde att man kunde dränera det här området. Och man ser här hur jordarna är väldigt mörka. Det är alltså mycket hög organisk halt. Det har varit massor med vattenväxter som har lagrats här. Och innan 1934 så var det här området visserligen både delar av det var öppet vatten, men delar var också stora våtängar som slogs, bra för slotter. Den björkdungen precis till höger i bild, det är en bit av de där invallade områdena som aldrig blev så torra så de fungerade som åker. Och ränderna det är nyligen gjorda nedlagda täckdikningssystem för att dränera. Och nu ser man ganska tydligt huvudkanalen som för ut vatten i nästa vik som vi kommer ut i, som kallas då för Gölen. Och den sträckte sig alltså långt in till de här björkdungarna med öppna vattnet fortfarande 1934. Och längre bortom det stora gröna fältet finns också en liten invallning som gör att inte havsvattnet tränger in den vägen. Och så snart ser vi i slutet av den här viken Gölen ett litet pumphus. Och pumpen i det pumphuset lyfter vattnet upp från diket och ut i den här viken som kallas idag Gölen. Så ser vi också ganska märkligt hur det finns vassar som går som band ut i vattnet, eller längs en bit ut från stranden. Och det beror alltså på att betesdjur betar här när det går bra i lågvatten, men de når inte längre än dit, och så överlever vassen längre ut. Alla de vita prikarna, det är knölsvanar som ligger här och betar vattenväxter. Och nu ser vi igen från ett annat håll den här viken Gölen. Nu flyger vi motsatt håll än vad vi gjorde tidigare och ser de här banden av vass som är bortbetad mot land. Och på utsidan så är det ju vattendjupet som avgör om det ska kunna växa vass här. Framför oss så ser vi en hagmark, och det är en del av den ö som tidigare var en ö som kallades Lilleö. Men nu är det ju hopa bunden med Möcklö, den större ö. Det betyder just stor ö, Möcklö. Och så flyger vi in igen över de här dränerade åkrarna. Och kanske på vikingatiden för 1000 år sedan så kunde man kanske ta sig med båt från Runstensfjärden längs det här stråket vi har flugit
in till Gölen. Och det var ju ett väldigt bra hamnläge att kunna åka från 2 håll på det här sättet.